Då ska jag skriva det här som en potens. Då tar vi och använder oss av den här räkneregeln. Och så får jag y upphöjt till den exponenten minus 3 Multiplicerat med minus 2. Ett negativt tal gånger ett annat negativt tal. Det blir positivt så det här blir y upphöjt till 6.